Hej och välkomna till Odysseys videoblogg del 2. Det har nu gått typ nästan 8 veckor sedan vi var ute. Men vi har börjat bli jävligt bra kompis med pizzakillen liksom. Han kommer till och med ner nu så vi slipper gå ut i ljuset och i den friska luften. Det tror våra kroppar har lyckats så. Men jag säger av det. Marcus, vad spelar du? Jag spelar metal. Nej, vi håller på att skriva en ny låt. Ja. Den är jävligt tung. Ja, den går långsamt. Hur många BPM går den ner på? 80. 80. Exakt 82, tror jag. Det känns jävligt... Det känns jävligt dope smoke med sleep. Dö, tung och slö och jävligt god. Ska du spela lite för honom? Ska jag spela lite? Jag ska just bara... Men det kanske inte ger en bra bild heller, jag vet inte. Jag ser jag är jättelåt på. Jag har ju vårt nya riff och det låter så här, det blir gött. Och så lägger vi in en sån liten räka där. Vi har våra flipflops. Alltså jag vet inte om det här är videobloggsmaterial för oss liksom. Fuck it. Vi lägger upp detta nu. Vi kan sluta filma. Stay tuned för part 3. Peace.